Bueno, ojalá que me explode. Bueno. Pues son a menos. No. Acá. Wow. Wow. Det är två stycken. Wow! Nej, jag kunde precis hoppa in här. Din börjar ryka nu. Lagas den efter tid? Nu gör den. Nu börjar den lagas. Jag ska, bara laga upp mig. Nej, okej. Ah! Vad är det? Det är en jävla gubbe. Ja, det är det. Vad är det? Jävla skrik alltså. Åh! Va? Nu jävla. Oh! Vänta lite. Den verkar inte gå ner någonting. Nice. Nej, den verkar inte så. Vad är det vi ska göra? Ska väl säg någon som ska gå in och gå in där. Jag kan inte göra för det, risken att jag tappar huvudet. Ja. Fan vad varma vapnen blir. Om man har ingen ammo. Åh jävlar, om man tar på mellanslag blir det värsta stampa. Mm. Det var det jag gjorde på dig någon gång. Wow! Oh, han kan få granat. Hittat någonting? Jag håller på att leta. Det var massa fina här inne. Där har vi någonting. Nu så. Det skjuter med missiler. Jag har ingen aning. Alltså kolla. Lite hot. G, verkar det som. Vad var det då? Ja, men de tar väl en slut den jävlarna. Nej, det verkar eller så.
Ja, inte nu längre tror jag inte. Inte länge till i alla fall. Nej, den slutar. Nej, blir av då. Åh, jag fick energi med. Systems going offline. Wow. Helt galen. Det ser ut som att han är med min katt när han vill bita, när han är sugen. Alltså han är helt galen. Så klappar man till kanske lite hårt på huvudet eller någonting för att han ska fatta att han ska sluta. Då börjar han bak öronen och bara börjar hugga av sig. Han är helt galen. Vet du vad jag köpte? En chipspåse. Det har inte jag gjort på många år. Ingen sån stor del. Mm. Det såg du ju för typ ett halvår sedan också. Att du hade köpt en chipspåse. Nej, jag köpte ingen chipspåse. Så, jag köpte den men hade vi det hemma hos en sån filmkväll. Mm. Jaha, jag undrar vad fan det var som var på. Wow. All call signs, this is command. Be advised, disturbances in the sky are producing the paranormal anomalies. Secure your sector. Vänta lite, låt dem göra jobbet. Men it'll be fun.